Det är flera saker som har gjort att det går bra för mig i skolan. Bland annat har jag haft väldigt bra lärare som har hjälpt mig att tycka att det är kul det jag håller på med. Och sen så är det många hjälplärare som går runt i klasserna lite och tittar. Och mycket, ja, jag tycker att de är väldigt snälla om man vågar fråga om det är något man inte riktigt förstår. De har sagt mycket vad jag har gjort bra och verkligen tagit vara på vad jag kan och inte bara vad jag ska kunna göra. Så har man fått ganska mycket hjälp av lärare och de har fått liksom göra extra arbeten för att hjälpa till och försöka höja sina betyg eller behålla sina betyg och sådär. I slutet av fyran, början av femman, då fick jag reda på att jag hade dyslexi. Men sen när jag började här då så fick jag så här, alla böcker inlästa och så det, allting blev bara mycket enklare. För att lärarna gör att det känns roligt så har de varierat lektionerna väldigt mycket och gjort väldigt roliga uppgifter och verkligen uppmuntrat att fortsätta med det man gör.